Sabrina Kont, du gjorde matchdebut här. Hur kändes det? Nej, men det var kul. Det var skönt att vara igång igen med matchspel och nytt lag. Det var kul, spännande. Tråkigt med en förlust, men vad fan. Det är serien vi fokuserar på. Hur har det varit nu då? Hur mycket har du spelat med laget nu? Du kom igår, va? Ja, jag hade första träningen igår. Så att det blev bara en träning och sen en match idag. Vad är första intrycken då av laget? Ett bra lag. Jag blev välkomnad bra av alla. Schysst lag. Men jag tror jag kommer klicka väldigt bra här. Vad hoppas du få ut av den här säsongen då? Ja, men att vi går upp till Elitettan. Vad tror du om möjligheterna till det då? Det är stora chanser. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare då? Ja, en spelare med en jävla namma inställning, med vinnarinställning. Styr mycket, snackar mycket. Ja, jag gillar att styra. Okej. Hur kändes det att spela på naturgräs idag? Ovant, då jag mest kör på konstgräs. Men man kommer in i det, så att det funkar liksom. Och hur trivs du i Sandviken som stad då? Hittills. Ja. När kom du hit? Igår vid 4. Aha, då kom du till Sandviken för första gången. Ja, så att det är ju skillnad från Stockholm liksom. Så jag får väl bara känna in det, viben lite. Det är ju lite landet just nu, men det är lugnt. Jag förstår. Ja, men välkommen hit och hoppas på bättre resultat på söndag då. Ja, precis. Tack. Tack.